Jo, men han står ju där uppe, va? Visst gör han? Han gjorde så här. Åh, varför henne? Han gjorde så här, det var så mannen. Ja, funderar jag på om man ska försöka starta ett eget företag som håller på med datorer. Alltså någonting som har med datorer att göra. Animering, programmering, webbdesign och sånt där. Hej Frida! Grattis! För att det inte krävs så mycket av kroppen. I will probably take a break right now, but I'm going back to this school next year to finish up some courses. Chubrelli Niao. Idag är den 21 oktober 2006. Jag är 157 cm lång och väger 50 kilo. Har du varit med om någonting som inte gör ont? Ja, men en gång så åt han ju 17 mediciner. Ja, hur mycket som helst. 17 olika mediciner. Den här sjukdomen jag har, den går inte att bota. Jag kommer aldrig att bli frisk. Som heter morbus Crohn, som sätter sig i hela mag- och tarmsystemet. Den gör så att man blöder väldigt mycket i tarmen och magen. Den här sjukdomen gör så att kroppen inte tar upp näring ordentligt, eftersom att tarmen är ärrad och sårig. Hej mannen! Hej! Tjena! Hej, hej, bra! Ja, sitt! Jo då! Emanuel är lite ovanlig på det sättet att han sannolikt började få symptom av sin sjukdom innan 1 års ålder. Och det är ovanligt. Alltså de flertalet av Crohn får det efter 7 års ålder och framåt. Hej! Hej, kompare! Redan vid 3 veckors ålder så upptäckte jag att han hade blod i avföringen. Och jag tog upp det på BVC. Och då lugnade de oss och sa att det är ingen fara. Men månaderna gick och det var inte bättre. Utan han hade 10-15 avföringar per dag, bara rann i blöjan. Och han skrek, ville inte sova. Vi började gå till doktorn, men de klappade oss på axeln och tyckte att det är ingen fara, han går upp i vikt som han ska. De sa att vi skulle lugna ner oss, så skulle allting bli bra. Ja, precis. Att vi, så att säga, var problemet. Ja. Det blev riktigt, riktigt, riktigt illa. Det var när han var 1 år. Då var det konstant. Och han hade en feber, han hade ont i magen, han ville inte äta. Men sen vid 2 års ålder... Ja, då var det ju akut. I princip hade han kunnat dö när som helst. Så dåliga blodvärden hade han den dagen. Anledningen till att man inte trodde på det vi sa, det var ju att det fanns ingen i världen någonsin. Ingen visste om att barn kunde födas med den här sjukdomen. Nej, men det råder inga tvivel om det. Han hade den här sjukdomen från första början. Ett friskt barn har inte flera centiliter blod i blöjan varje gång. Sen förälder vet när det är någonting som är fel. Mitt värsta minne är när jag är runt 2-3 år någonting. Och skulle göra en tuntansröntgen. Och jag fick ingen bedövning överhuvudtaget. Och de började trycka ner en slang i näsan. Som hade en ståltråd i sig. Så den var ganska stiv och hård. Och det gjorde fruktansvärt ont. Men den kom inte rätt. Så de fick dra ut och göra om det flera gånger. Och jag ville absolut inte vara med på det. Men de tvingade mig, de höll fast mig praktiskt taget. Jag blev fasthållen liksom. Jag hatar dem. Det kändes som övergrepp nästan. Man blir fasthållen och inte vill. Mm.
Jag skakar ihop ryggraden lite. Ja, men det är ganska kul att se om ni är samma. Alltså du har vuxit. Du är 173,5. Man har fått samma två gånger. Alla mediciner har biverkningar och det påverkar rätt mycket val av det. Så att man ju lindrigare sjukdomen är, ju mindre biverkningar kan man acceptera. Men är sjukdomen allvarlig så får man ibland acceptera biverkningar i lite högre grad. En del mediciner har gjort mig väldigt tjock och aggressiv. Jag lovar, en kula var ungefär så här. Nej, kanske mer. Jag var tokig. Skittokig så jag sa helvete. Allting ska alltid någonting förstöra dagen. Kommer du ihåg när vi köpte en glass där utanför vårdcentralen där? Vilka små kulor ni fick då? Emanuel, när han föddes och under de första åren så visste de inte vad han led av. Vilket gjorde att de inte visste vad de skulle ge honom för mediciner. Så att han var ju som en försökskanin. De bara testade mediciner efter mediciner efter mediciner och visste inte alls. Liksom läkarna stod där helt handfallna och visste inte vad de skulle göra. Det som har påverkat mest är kortisonen, humörförändringarna. Sen har han ju ätit allt. Och viktuppgången. Ja, med viktuppgång. Skelettorkalkning. Skelettorkalkning. Ja, det är ganska mycket bara den medicinen. Mm. Kortison är inte att leka med. Ja, så nu är det cellgifter som han äter sedan han var 3 år. Och cellgifter, ja. Det blir man sjuk utav. Ja. Så att jag menar, de har proppat i honom så otroligt mycket mediciner under alla de här åren. Och det är ju klart att kroppen på något sätt måste ta skada av det. Så att jag menar, tänk på dina inre organ. Hur mår din lever? Hur mår dina njurar? Hur mår hela liksom tarmsystemet? Hur mår skelettet? Allting har ju blivit påverkat. Kan du gå ner och se om du hittar den lilla skiftnyckeln? Eller du kan ta förresten, ta någonting bara sticka igenom här. Typ en skruvmejsel eller något. Alla år av urkalkning från kortisonet som jag tog orsakade att benen började liksom vika sig under min egen tyngd. Knäna gick så mycket igen, han var så kobent så att han hade svårt att gå. Det var ingen direkt som lyssnade på det riktigt i början. Så jag fick ta upp det igen och igen och sa att nu har han så ont, nu kan han inte gå längre. Och då började de med utredning och då upptäckte de att halva hans skelett var borta. Då satte de in skruvar i knäna på honom. Och så hade han dem i 2 år. Så nu har han jätteraka fina ben och så han har bara lite ont i knäna fortfarande. Men han sa att det kan han leva med. Bara här ute. Fingertopparna. Det fryser för att det är varmt här, Emanuel. Fryser det? Men det blåser säkert. Blåser? Ska jag hämta hjärtat? Det gjorde det. Du behöver inte... Åh, kan jag få... jag har ju någon droppe öl kvar där. Jag växte upp halvt på sjukhuset. Med en massa jobbiga undersökningar. Och hade varit med om någonting som inte gör ont. På det viset. Jag vet nätter han har gråtit sig igenom på nätterna och vi har suttit och gråtit ihop. Men sen när jag börjar gråta, då tröstar han mig istället. Så han är så himla goben. Alltså han har mått jättedåligt. En del dagar har ju känts riktigt jobbiga. Man kommer in i sina skov och ett par gånger har det nästan känts som att man inte vill leva längre. Men det har alltid gått upp och ner. När man är liten och inte kan leka med sina kamrater. Man känner att man inte ens vågar gå för långt hemifrån. Då blir man ju deprimerad. Och när man är äldre och tänker kanske att vad ska jag kunna jobba med? Vilket liv ska jag få? Då, det är klart att då blir man ju deprimerad. När jag var mindre så spenderade jag mesta tiden hemma inomhus då, eftersom jag inte orkade vara ute och leka fysiska lekar. Så det har varit mest att sitta och bygga Lego eller läsa tidningar och andra lugna saker. De glada stunderna är nog ändå att han var så himla påhittig och hade så himla livlig fantasi.
han lekte att han var jägare. Han lekte väldigt mycket själv. Han tyckte jättemycket om att klä ut sig. Eller det var syster som tyckte om att klä ut honom. Jag tror att det var min syster som tyckte om att klä ut honom. Men de hade alltid roligt tillsammans. Ja. Ja, han fick alltid vara med sina äldre systrar. Mina systrar betydde mycket för mig. Vi gjorde ganska mycket tillsammans när vi var små. För jag hade inga egna vänner. Man får inte vänner när man inte är ute bland folk. Hej Emma. Ja? Inte för att jag är någon expert, men den där typ GM-metoden du kör nu. Den lär väl inte säga att du ska proppa i en massa ost och skit. Han är väldigt glad. Man märker inte att han är sjuk. Oftast inte i alla fall. Han livar upp stämningen. Han är en väldigt positiv människa. Trots allt så... Han får alltid mig att skratta. Mest är att jag täppte näsan. Det här är ganska effektivt för att rensa näskroppen. Har du något kul? Det har varit väldigt roligt att träffa honom. Det är en slängd i käften han har varit hela sitt liv, så att säga. Och en glad person. Jag kan spotta på kortet så att de flyger åt helvete. Kommer du ihåg vad jag sa? Håll dem inte snett, utan håll dem mer framåt. Ja, tjata inte. Mitt bästa partytrick. Oj.